Jag heter Anna Wikland. Jag arbetar på Google som affärsområdeschef för retail telekom. Men jag kommer kliva på min nya roll som Sverigechef för Google i april i år. Och jag har arbetat som chef i 10 år. Om mina medarbetare skulle beskriva vem jag är så tror jag att de skulle säga att jag är en väldigt glad och energisk person som är väldigt tydlig och målfokuserad. Jag har nog alltid haft ledarskapet i mig. Jag spelade handboll på hög nivå under många år och jag har alltid varit lagkapten där till exempel. Och den tränaren jag hade under många år är väldigt erfaren. Och han brukade säga det att jag var den bästa lagkapten han någonsin hade haft. Jag kände ändå att jag förstod inte riktigt vad han menade, för mig var det så naturligt att samla laget och peppa laget och så vidare. Och det har liksom följt med sen i egentligen nästan allt jag har gjort, att det har varit en naturlig plats för mig att inte styra och ställa utan snarare så här, se till att få med folk och göra att andra blir entusiasmerade och att man jobbar i grupp. Jag har haft förmånen själv att ha haft väldigt bra chefer och ledare under min karriär hittills. Som har gett mig väldigt mycket frihet och berömt när man har gjort bra. Som har byggt mitt självförtroende tidigt och har gjort att jag vågat köra på. Och sen så tycker jag att det är väldigt intressant med människor. Att jobba med människor och förstå människor, läsa människor och se hur man kan hjälpa andra människor att lyckas och växa. Så den drivkraften har nog också verkligen hjälpt mig att ta mig hit. En sak som jag tror att det inte är så många som vet om mig, det var när jag bodde i USA, så när vi var på en bar så kom en av killarna i hiphopgruppen Run DMC fram till mig och frågade om jag inte ville vara med i en av deras musikvideos. Så jag åkte ner till Hollywood till en studio där och jag är inte så bra på att dansa, så takt. Jag har inte så bra taktkänsla. Men jag fick vara med där i bakgrunden och stå och dansa i en av de musikvideos som de spelade in. Det är nog någonting som inte så många vet om.